Tjingelångan och välkomna till en ny video. Den här gången så har vi med oss en av våra sponsorbilar. Kalle Larsson som äger kanske en av Sveriges finaste 740s med en riktigt rolig historia och ja, den här har ju figurerat runt om i hela Sverige. Så i den här videon så ska vi tvätta den, gå igenom, Kalle ska själv få berätta lite om bilen, vad som är gjort och alla sådana roliga grejer. Så gillar ni 740s, nu har vi den fetaste av dem alla här. Och innan vi drar igång och snackar om bilen, Kalle, så måste ju du bevisa att du kan tvätta bilen också. Så att Kalle kommer blåsa av bilen, göra den ren och fräsch och sen så jävlar ska du få berätta allt om den här. Sådär då Kalle, bra tvättat. Tack så mycket. Men ni vill ju veta vad det är som är speciellt med bilen. Så att du kan väl börja med att berätta kanske, det är ju en lite speciell historia om bilen. Ja, det är väldigt speciell historia. Min morfar köpte den här bilen helt ny. Och den har aldrig varit utanför familjen. Och vi sålde ju vidare när jag var 5 år gammal. Så den har bara gått inom släkten. Under årens gång har den blivit rätt ombyggd. Ja, men den såg inte ut så här när din... Nej, verkligen inte. Den var i jättefint skick när morfar hade den. Han körde inte ens när det regnade med den. Väldigt pedant var han med den. Och lite kul, den är köpt där jag bor också. I Laholm, på Volvo. Ja, men grymt. Och den rullar i Laholm fortfarande? Jajamän. Ja. Och vad är det för färg? Den är inte vit. Nej. Det kanske ser ut så på videon. Ja. Men det är typ lite... Det är någon silver i den. Jag kan inte säga, den heter 600-3. Ja. Och jag har förstått det som att den är hyfsat ovanlig färg. Men lite så här Stockholmsvit. Ja, det kan man kalla det. Ja. Hållet liksom. Fan vad nice. Den är ju inte originalhöjd. Nej, det sitter ju luftfjädring på den som jag har byggt själv. Och reggat med och alltihopa sånt. Så det är bara att tuta och köra genom besiktning. Ja, det är lika high-tech som Kevin så du kan styra med men det är exakt samma styrsystem och allting. Airlift-grejer. Airlift 3P. Ja. Och jag har till och med lagt till så jag har höjdsensorer. Ja, nice. Det är ju det mest obvious att den är sänkt. Det är ett par balla BBS RS-fälgar. Som är steppade från 16 till 17. Ja, och vad är det för bredd på de där då? De är 8,5 tum fram och 9,5 tum bak. Och det är lite speciellt med dem faktiskt, för det är faktiskt Volvo originalbultmönster på dem. Okay. Jag kan inte säkert modellbeteckningen på dem. För det finns uppsjö av det ju. Och sen på utsidan, jag är ju liksom, det ska jag ju villigt erkänna, ni vet ju att jag är Saab-kille i grunden va. Så jag har ju inte men det är klart jag har koll på 740. Men front, dylikt, är allt originales? Eller det är original fast USA-modellen. Så jag har USA-front, USA-stötfångare, USA-emblem. Och sen så har jag ju lagt till de här parking polesen som är från Japans modeller. Egentligen sitter det bara på högersidan. Men berätta lite om de här, för när du kom så trodde jag ju att du skulle bjuda på kanske svenska flaggan eller någonting i de här. Men det är de inte till för. Nej, det är ju så här att du ska kunna sitta i bilen och veta vad du har kanten på bilen. För om jag har förstått allting att jag kan ha fel. Men då är det för i Japan så hade de det, jag vet inte om de hade som krav eller om de hade som tillval. Så det sitter egentligen bara på högersidan. Men jag känner att det var mer enhet att ha på båda två. Ja. Och det är en cool detalj tycker jag. Ser lite mer vipp ut liksom. Ja. Och när vi pratar USA-front, jag vet ju att det är lite andra lampor och grejer och sånt, men det är även de här. Ja, det är ju add-on runt om, så det är ju de är faktiskt helt original. Så det står Volvo på dem till och med. Och ska de vara nerlackade original eller jag har fått för mig att de är alla nerlackade, men det är väl en tyck och smakgrej. Vingen? Ja, ankstjärt är det. Ja, eller ankstjärt. Ankstjärt kallas det ju.
Men detta är en eftermarknad, för denna är glasfiber. Den ska egentligen vara skumgummi egentligen. Ja, men precis. Sen sitter du andra baklamp sitter från 760-modellen. Så är de långa liksom. Ja. Allt som sitter på den är originaltillbehör egentligen. Original Volvo-tillbehör men från lite olika delar i världen. Ja. Och det här är nog bra att ha de här. Du vet, på Cossin har jag ju gammal RS500 och den blir ju sån. Suger upp allt skit i hela världen. Ja, egentligen helt värdelöst. Så det är nog bättre att ha. Alltså. Det känns bättre och det är bättre passform för de blir ju väldigt ovala till slut. Och sen så är det ju skinninredning och lite annat lullu liksom. Som men det är ju mulligt som sagt, med Nardi-ratten är ju grym. Ja. Med träd. Det passar ju till liksom. Ja, och märks att de är riktigt ordentligt gjorda, de här rattarna. Det är ju inte som en vanlig CS-styling-ratt kanske. Nej, precis. Alltså nu, oavsett, en ratt ska man inte köpa fake. Alltså. Nej. För det är alltså första jävla, det händer någonting så böjer du hela ratten och det där är ju riktiga grejer liksom. Annars då, är det något liksom lull-paket på insidan? Nej, det som jag sa innan, det är ju de här sedelfack, myntfack, pennfack. Så fattas ju ett fack till som jag letar efter, så är ett sånt trekantigt fack, jag vet inte vad det heter. Okay. Men det har ju varit kul att ha liksom fullsmetat när man har allt det andra. Omklätt innertak med Alcantara och det är ändå hyfsat original liksom, för jag vill ju inte, det ska ändå vara original hyfsat i alla fall liksom, men det ska vara liksom nyare variant. Och stolar och alltså det är original? Det är inte original från bilen från början, men det är Volvo original skinnstolar som är uppe i ordning. Och annars så satt det tyg i den. Ja. Och du åker ju land och rike runt med den här. Ja, det har ju priser med den. Ja. Och för er som inte vet om det, Kalle är en av de som varit med längst i teamet liksom, med Tearshine. Så jättekul. Så att den har ju, man har fått se den i lite olika skepnader genom åren. Och sen så var du med om en tragisk, när den blev stulen i någon vecka eller några dagar. Liksom. Ja, den var iväg 36 timmar. Ja. Och det är faktiskt lite mer än 2 år sedan de här dagarna. Så de tog ju rätt mycket från bilen och det blev ny lack och det blev allt möjligt. Och det blir ju väldigt stor speeding på Facebook och alltihopa. Det var ju många som engagerade sig och det är jag så oerhört tacksam för det går liksom inte att tacka alla som har hjälpt den och stöttat den. Och sen så att de gjorde en insamling för mig för att få ihop den. Nej, men det var jävligt fint alltså. Ja, men fick de tag i idioterna som... Nej. Eller ni bara hittar någonstans? Liksom, vi hittade den uppe på uppe på ett berg, en kurva. Så det var någon som var leta efter det. Så att, men jag tänker bara att jag släpper liksom det. För det grottar ju ner den i huvudet och alltihopa sånt. Ja, precis. Men nu står den ju här i din ägo. Du får flippa huven, se vad vi döljer sig där under. Ja, det gjorde jag i ordning för några år sedan då när den stod på Elmia ju. Så jag och några kompisar gick väl lite väl bananas kanske, men det är fullt funktionellt. Jag har ju ändå kört hela vägen hit. Ja, precis. Så det är jävligt stilrent alltså. Lättmäckat om inte annat. Jo, verkligen. Men berätta lite om maskineriet då. Den är nästintill typ original. Det är en B230F med 5.3-topp, VX3-kam, extraktor. Och sen så har vi gömt all elen. Och det blev lite häftigt ljud för att vi har ju, så att här sitter ju luftburk med luftmassamätare och sånt annat, men vi har ju byggt ett eget. Så det sitter ju luftmassamätare här så det blir sånt insugsljud. Okej. Så den låter ju lite sugtrimmad. Och sen så har vi ju kapat väck näst till allt. Och gömt med all el och expansionskärl har vi byggt eget som en kompis gjorde till mig. Sitter styrservobehållaren där nere för att annars sitter ju expansionskärlet där och styrservobehållaren. Jag tyckte det förstör jättemycket liksom helhetsintrycket. När jag stod på Elmen så trodde många inte det gick överhuvudtaget. Nej, alltså det ser ju supercleant ut liksom. Ja. Men det här är ju också, är det original? Nej, det är faktiskt som vi har satt dit själva för det sitter liksom bara 2 punkter där inne. Och sen så bara, när jag drog den så kunde jag nästan dra väck den för hand. Och sen så hittade vi några rör i garage och bara, fan vad coolt, det gör vi liksom. Och har lämnat iväg insug på vattenblästring och försinkat och bytt alla skruvar till sådana flänsbultar. Sådana som man tänker ju inte på alltid. Nej. Istället för att man ska ha bult och mutter och... Nej, men precis. Det är ju alla sådana små detaljer och det är som med allt och som med bilvård varenda gång. Alltså, det är ju alla de här små detaljerna som gör det liksom. Det ser jävligt cleant ut alltså. Tack. Det tog en hel vinter men jag kan inte mer än annat att tacka mina kompisar för de drog i mig så det spårade liksom. Och det ångrar inte en sekund idag. Nej. För att det är ju nästan pricken över i. Ja, men verkligen. Så att nej, den är helt underbar att köra och det är liksom inga bara lägga mil liksom. Nej, men som sagt, grym bil och fan, det är kul med lite eget stuk på 740 också liksom. Så att det inte bara ser likadant ut som många andra liksom.
Ja, och det är ju kul att jag har inspirerat många, har man förstått nu efterhand ju, som har börjat bygga det här med luftfjädring. Jag har ändå haft den här bilen, hållit på i 11 eller 12 år, byggt på den. Så jag har gjort lite varje år liksom. Ja. Så att, tekniskt sett så har jag haft ute allt förutom instrumentpanelen och de små sidorutorna bak. Ja. Annars är ju allting varit rensat och underredet är pulverlackat med nya bussningar och allting förstärkt. Det är som en go-kart att köra. Ja, ja. Fan vad kul. Ja, skitkul. Ja men grymt. Och jävligt kul att du kom förbi. Ja, tack så mycket. För vi har ju sett den här många gånger förut. Vi har postat den och sådär. Men kul att gå igenom lite så att alla där hemma också får se lite vad som är gjort med den. Inte bara hur bra putsen är liksom. Nej, men det gör ju mycket putsen. Ja. Det går alltid lite fortare, bilen ser lite ballare ut, allt blir bättre med puts liksom. Ja men skitkul, och ni som tittar, ni får väl kommentera om ni gillar bilen, vilket jag hoppas att ni gör, kommentera under. Annars så lär vi se Kalle ute på events och grejer så länge sommaren varar i alla fall. Har du några planer framöver? Är det något så här som ligger på listan över det här vill jag göra liksom? Jag vill ju åka till Finland också på den utställningen där, och sen vill jag åka en gång till Polen. Men sen känner jag ju varit på nästan överallt. Ja. Och man är sugen på nytt bygge. Ja men så är det ju, man kommer ju till en gräns där det typ är lite klart liksom. Det kan ju spåra mer, men samtidigt jag vill ha den här driftsäker. Jo precis, och sen är det ju två helt olika, alltså fan du kan ju sopa i en 2JZ eller något annat. Man kan ju hålla på att bygga om i all evig tid, men det är ju kul att bygga. Alltså halva grejen med bilnöjet är ju att kitta och fixa och beställa grejer och egna lösningar och grejer och sånt där. Så att svinkul ju. Så vi bara börja på nästa då och köra någon 760 Bertone eller någonting. Nej, jag har ingen aning. Vi får se vad det lider med alltihopa, men som sagt, jag börjar känna mig färdig. Men det är väl i alla fall, jag ska ner till Vallåkra i alla fall i tanken. Det är ju nära mig och alltihopa. Annars får vi ta lite som det kommer. Ja, precis. Ja men fan vad kul, tack för att du kom hit Kalle. Tack för att jag fick komma. Och kommentera, prenumerera, gilla, dela, alla sådana här grejer, så ses vi i framtida videos.